Her var järnvägsbron, vi ska se. Kom här från gruvbanan här. Och släpp till höger. Det är ju rivet, men själva banvallen upp till Rädningsberg är ju kvar. Se, här är ju skylt från gruvbanan. Här var ju en järnvägsbro då, mellan gruvbanan är där uppe. Eller, ja, banvallen upp. Och här är sträckan in mot Långsuttans station. Vi ska filma en liten bit här. Lite blåsigt faktiskt idag. Det här var en trebro. Det måste ha varit här. En broförbindelse från gruvbanan hit till BLJs järnväg. Vi filmar en liten stund till. Just nu har vi sol. Vi kommer in i skuggan. Vi filmar alltså riktning mot Långsuttans station, och den här gångbron är ju en tidigare järnvägsbro över Lillforsån här. Man kan ju se de här gamla stenfundamenten här. Det går en kabel i vattnet där, så där. Ja, de kanske tar vatten, de som bor här, kanske tar vatten från Lillforsån. Kan det vara så? Det ligger en slang där i. Faktiskt. Men den där korta bron här, det var ju en järnvägsbro över Lillforsån här. Och det går faktiskt en kabel, eller vad ska jag säga, där nere. Fasen kan det vara. Och de som bor i husen tar väl vatten från Lillforsån då? Är de inte anslutet till kommunala? Vattenavloppet. Ja, men då filmar vi i alla fall i riktning mot Långsuttans station. Och vi har än så länge sol. Vi kommer väl strax ut. Eller rättare sagt in i. Det blåser ett kraft också. Vi kommer väl in i den mörka skuggan. Just nu har vi i alla fall lite sol. Här gick smalspåriga järnvägen ner mot Långsuttans station faktiskt. Det var någon kabel eller slang som låg ner mot vattnet där. Jag undrar vad det kan betyda. Lite småblåsigt idag också. Men det är rätt skönt ändå. Ja, lite kalla, friska, kyliga vindar också som håller ner det här. Det är lite nordliga vindar. Men sol och värme på. Men det är lite kylig luft ändå på något vis. Det är någon lite nordliga vindar som kyler ner det hela. Men sol och värme på faktiskt här. Och där borta har vi ju transformatorstationen och Russinbackens behandlingshem där uppe. Kom in i skuggan här. Ja, lite blåsigt och lite kyligt. Nordliga vindar som kyler ner det hela. Men solen värmer på. Och i skuggan är det ju svalare. Så att vi ska filma en bit till här. Det är så i skuggan nu. Här gick tågen i riktning mot Långsuttans station. Här kan man smita upp också, tycker man, att man går på gräsmattan på en tomt. Men vi ska gå upp på räcket istället. Man får gå igenom där, men det är nästan inne på en tomt där, va? Och det är inte avspärrat med en staket. Men här gick tåg mot Långsuttans station i alla fall. Och här kan det komma människor som går och cyklar. Nu börjar löven falla, ser ni? Hösten är här. Nu börjar hösten komma. Hösten börjar falla. Eller löven börjar falla, menar. Och vi är inne i skugga och det är mycket kallt, kyligt och blåsigt och nordliga vindar och bladen börjar falla. Så här ser det ut. Riktigt mot Byvalla. Över en liten järnvägsbro. För detta järnvägsbro över Lillforsån. Och här är riktigt mot Långsuttan. Vi är i skuggan. Löven börjar falla. Hösten börjar komma. Här är kallt i skuggan och kyligt. Lite rätt hyfsat i solen, men även där så känns det av lite grann den här kalla, friska nordliga vindarna idag. Vi ska strax upp för räcket här. Sist jag var här så kom det en kvinna på cykel också. Jag har varit i ICA-butiken och miljöstationen och Trollbo runt Solhemsvägen. Nu filmar vi lite grann faktiskt här och här är det så svalt och kallt i skuggan, ska jag säga er. Och